Hallå. Hallå, ja. Ja, god dag. God dag, ja. Det var utav anledningen av annonsen i tidningen idag. Jag stör kanske lite grann så här på kvällssidan, men jag har ingen annan tillfälle att ringa. Ja, det finns jag hemma nu. Ja, vad är detta? Jag har nämligen en större, kan man väl säga, obebodd mark. Jaha, ja. Med saker som jag tänkte få bort en del saker på. Nisten också. Vet ni om det kanske finns möjlighet till det för under sten och sånt där? Har jag hört talas om att det skulle finnas vissa saker som att man vatten och sånt där? Mhm, ja. Vet min herre, förlåt, vad var namnet? Ja, det är uppe, va? Det är ungefär 30-40 träd. Ja, så. Ja. Jaha, ja, det är ganska många, ja. Det är ganska många i och för sig. Hur lång tid tar ni för att det är in också på det, kanske? Ja. Har ni det kanske tidigare, eller? Vadå? Om ni har sett det tidigare, ute vid skogen när ni har varit ute vid på dylika arbetstillfällen. Det har gått många gånger, ja. På trädfällning. Ja, det har gjort många år, Är det så jämnt längst, nästan nere vid, så att säga, strax ovanför stubbhöjden? På stammen. Har de haft det så tidigare, tror jag? Ja. För jag har nämligen där på det så här som jag har tänkt att, så att säga, få bort därifrån. Ja, ja. Det är en slags band på dem, va? Är det fina raka träd, eller? Det kan man säga att de är... Det är fint, fint timmer. Vintern också, på kanske. Ja, så. Har de varit det? Men... Har de haft det tidigare? Ja, jag vet inte, det är så länge sedan jag inte... De har väl inte det tidigare, va? Men det är ju för länge sedan, ja. Det har de gjort, ja. Har de gjort det? Men nu, jag vet inte hur det är nu. Har inte varit som bildar. Vadå? Finns det en möjlighet till det uppe i stammen på dem? Det är mest fur. Ja, det är fur? Ja. Är det raka och fina? Mycket raka och fina. Ja, de har god värde då. De har blicken på dem. Alltså? Har ni sett det tidigare på dem? Nej, inte ofta, nej. Evran också? På gran? Evran, ja. Evran på granen. Nej, jag har inte sett det, måste säga. Grankvisten som de har längst upp, alltså. Ja. Den har varit ristad så länge. Är det allmänt brukligt bland skogsarbetare? De brukar ha med sig. Ja, men jag måste säga att jag arbetar inte hela året i skogen. Det är bara, jag har gjort det förut, men inte nu. Ni har haft olika arbetstider på skogen? Nej, nu. Jag fäller det bara för privatpersoner. Blind nordisk rödjäv. Vadå? Samma som hallå, vad var det? Hallå? Ja, jag hör inte bra. Jag tror att telefonen fungerar dåligt. Hallå? Jag hör så dåligt. Hallå, ja. Hallå? Hör ni mig inte? Hallå? Alltså, telefonen är kaputt. Jag har inte, hallå, ja. Hallå? Ja, god dag. Hör ni mig? Hallå, ja. Men telefonen fungerar dåligt. God dag, det gällde en annons i tidningen idag. På en del saker som skulle utföras. Hallå? Bilen är väl här borta, den har stått där en timmars tid ungefär nu. Hallå? Hallå, hör ni mig? Hallå? Hallå? Hallå, ja. Hör ni mig? Hallå? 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 Hör ni mig då? Hallå, ja? Ja. Hallå? Hallå? Jag hör er som en liten blick. Ja, så? Ja. Hör ni mig nu? Hallå? Jag hör ingenting. Vi är in också. Är telefonen dålig? Nej, den var inna. Vadå? Ja, hallå, ja. Hallå? Hör ni mig? Hallå, det gäller en trädfällning. Med mera. Hallå? Hallå? Ja, hallå. Ja, nu hör jag en lite grann. Hör ni mig nu? Ja. Det är konstigt. Det måste vara något fel. Ja, det är fel på telefonen. Ja. Man hör ingenting ibland. Nej, ljudet precis som kommer tillbaka. Aha, det var bra. Ja. Jag hör ingenting för ett tag. Nej. Jo, stammen. Har ni sett det förut de andra dagarna på dem? Stammen? Ja, jag har ett 20-tal raka, fina fuglar. Ja, det hörde jag förut, ja. Hallå, ja. Hör ni mig? Jag hör inte er. Ni hör inte mig? Nej, men om ni hör mig så kan jag prata, så kan ni svara efteråt efter jag har hört er.
före. Ja, just det. Innan ni hör mig. Ja, ni hör inte bra, så jag ska... Ni kan prata först då. Ja. Milor, har ni sett det någon gång? Vadå? En mila. Lila? Mila, ja. En mila, nej. Jag har inte sett det förut, nej. Nej. De kan användas till det också, tänkte jag. Det är mycket billigare att använda dem till det. Kan ni ge mig ett tips om... Ja, men jag tror inte de gör då, så här. Det är bara i Norrland, tror jag. Ja, det är kanske det. Det är för dyrt att transportera det dit, kanske. Vad är det ni säger? Vi får inte säga så. Jag tycker det går inte, det där. Hallå? Nej, jag inte. Hallå? Hör ni mig? Hallå? Hallå? Han hör inte mig nu. Hej, hallå? Ja? Ja, nu hörde jag er igen. Hör ni mig igen? Ja. Telefonen är alldeles sönder ikväll. Tror ni att den har fått en klika i sig? Ja, det är någonting som har hänt med telefonen. Jag vet inte vad det är. Just det. Jag förstår ingenting. Nej, jag har inte haft tillfälle till det hela veckan heller. Jaha, ja. Jag kan väl sända över en broschyr. Jag kan väl ringa er imorgon, va? Så om ni ingenting har emot det så kan vi åka och titta på det på söndag. Ja, just det. Men säg vilken adress det är, var det ligger någonstans. Ja. Så här, imorgon ska jag inte vara hemma. Nej, jag tror inte. Om jag ringer er på lördag. Ja, det är inte säkert att vi får lördag hemma heller. Nej. Nej, det är svårt. Ja, men jag säger så här i alla fall. Jag ringer och bestämmer tid, för jag vet inte riktigt när jag kan få komma och ta dit upp. Ja, och det. Titta på dem. Ja, det är bra. Ja. Då säger vi det. Det säger vi så. God afton så länge. Hallå?